I årets Kalle Anka och hans vänner önskar god jul visades ett klipp från kommande filmen Röja Ralf kraschar internet. I klippet förekom flera reklamlogotyper för kommersiella företag, något som fick tv-tittare att reagera. Nu svarar SVT: vi har fattat beslut om att inte göra några ingrepp i det här programmet. Ralf befinner sig inne i internet och där förekommer logotyper naturligt. Kalle Anka och hans vänner önskar god jul är det mest sedda svenska programmet med runt 3,8 miljoner tittare varje julafton. I slutet av årets Kalle Anka visades klipp från den kommande Disney-filmen Röja Ralf kraschar internet, en 3D-datoranimerad film med svensk premiär den 1 februari 2019. I klippet förekommer flera reklamlogotyper, något som har fått tittare att reagera. På en av bilderna syns IMDb:s namn tydligt, förutom det ska bland annat NetGear och National Geographic förekomma. Läs mer, klassiska julsagan i tv, som nästan inte blev av. SVT försvarar beslutet. Nu förklarar SVT sitt beslut att visa filmklippet, trots logotyperna. Vi har fattat beslut om att inte göra några ingrepp i det här programmet. Ralf befinner sig inne i internet och där förekommer logotyper naturligt, det förstärker känslan av att vara i ett sånt sammanhang, svarar SVT:s pressjour. Läs mer, jultraditionen som SVT inte flyttar på. SVT:s presschef Camilla Hagert utvecklar resonemanget vidare i ett mejl. Bestämmelsen om otillbörligt kommersiellt gynnande handlar inte om att inte få förekomma kommersiella företeelser i våra sändningar eller publiceringar. Ett gynnande av kommersiellt intresse kan accepteras om det uppvägs av ett informations- eller underhållningsvärde. Så här långt har vi bedömt att Disney på julafton har ett stort underhållningsvärde och vi betalar en dyr visningsrätt för att bibehålla traditionen med Kalle Anka och hans vänner som önskar god jul, skriver hon.